Vi har på gitarr Lassen på gitarr. Bengt Lassen. Där fan är Erik Klepton. Vi har på nästa gitarr Lars Blom och Blomgren. Vi har sparat en lomme till sist. Jag tänker sätta tillbaka mikrofonen så når den. Det är naturligtvis Anders Dubbel Johansson. Thank you.
här på sommaren. Thank you.
Moses Dreja naturligtvis. Det är skönt att vara kort också, de får uppleva den gamla myten sex, drugs and rock'n'roll för sista gången. Denna skillnad är att du får betala för allt. Ja, mina vänner, en gång till skriker ni. Jag vet inte. Vi väntar på juryns utslag. Tävling som det är så får vi faktiskt vänta på vad de säger. Men vi har en mutbar jury. Om man räknar en del per person till jury så är de ganska tankade när de har röstat klart. Jag ser här ute. Hur som av er, jag väntar på att juryn ska komma upp. Vi ska få veta jury. Vi väntar på jury. Tyvärr, jag är inte mutbar. Men jag önskar att det vore det. Var